Det är Gullhörnans släpvagn detta. VN, VR, står det här på rambalken. Vilket betyder att vagnen väger 9,1 ton. Den är för övrigt även 9,5 meter lång och 2,3 meter bred. Med sittplats för omkring 30 passagerare. Det är en riktig vagn detta. Den är byggd år 1905 och den såg först dagens ljus på Gotland på Fole mekaniska verkstad. Och det är en vagn med en korg som består av en trästomme som idag, sedan någon gång på 1930-talet, är klädd med teak. Men en gång i tiden var den plåtklädd. LSSJ C430 var en gång i tiden ditt namn. Och sedan på 1930-talet blev du LSSJ C4 230. Och så blev du SJ CP 385. Och så, efter avskaffandet av tredje klass år 1956, så var du BP 385. Bokstaven A innebar första klass, B innebar andra klass och C innebar tredje klass. Ja, A och B används ju fortfarande. Men C försvann ju 1956 då tredje klass togs bort. Men vad som skedde egentligen var ju att första klass togs bort och andra klass uppgraderades till första klass och tredje klass uppgraderades till andra klass. Så egentligen tog man ju inte bort tredje klass, man tog egentligen bort den gamla första klass. LSSJ var en 50 kilometer lång järnväg som en gång i tiden var tänkt att byggas med 802 mm spårvidd. Budgetvarianten av 3 svenska fot 891 mm. Men det var ändå 891 mm som banan kom att byggas med till slut. Och 1874 stod den klar och Lidköping fick nu en spåranslutning till stambanan i Stenstorp. Stenstorp, ja, det är ju Gustav Dahlén det. Han som skapade AGA och en äldre och lite av luften påverkad gasflaska med acetylengas hängde det ännu under det här fordonet för 15 år sedan. Denna gas som gav och ger en så stark och fin låga och som Dahlén lyckades tygla så att lågan kunde lysa upp Sverige, inte minst våra fyrar. Men trots Gustav Dahléns insatser så är det fortfarande farligt att hantera gasflaskor, särskilt sådana med acetylen i. Denna gas har skadat många, även Gustav Dahlén själv, då han miste synen vid en olycka just med gasflaskor år 1912. Och inte ens Nobelpriset i fysik samma år kunde ge honom synen tillbaka. LSSJ köptes redan år 1915 av VGJ och år 1948 förstatligades hela VGJ och då även forna LSSJ som skulle överleva fram till år 1961. Det var då banan lades ner och blev ett offer för farsoten järnvägsdöden som härjade särskilt hårt i Sverige under 1960-talet. År 1915 köpte VGJ LSSJ och vagnen överfördes nu till det stora smalspåriga järnvägsnätet under Västergötland-Göteborgs järnvägar. Och mest berömd blev nu vagnen som släpvagn till motorvagnen Gullhörnan, som för omkring 100 år sedan började trafikera den trafiksvagare linjen mellan Nossebro och Trollhättan. Se, här är vagnen åter i trafik tillsammans med Gullhörnan. Dock inte mellan Nossebro och Trollhättan, utan mellan Anten och Grävsnäs. Och här ses ekipaget på Antens järnvägsstation. Så förstatligades hela VGJ år 1948 och nu blev vagnen en del av SJ.
Drygt 10 år till fanns gamla LSSJ kvar, men år 1961 försvann spåren av denna bana och snart skulle resten av forna VGJ allt mer naggas i kanten. Och inom några årtionden skulle det i stort sett bara vara museijärnvägar, en spårväg och en breddad Kinnekullebana kvar av det gamla smalspåriga västgötanätet. År 1951 blev det lite mörkare i vagnen då lanterninens underhållskrävande fönster försvann. Men en ljuspunkt var kanske ändå att vagnen samtidigt fick en toalett. Vagnen rullade nu i 6 år innan den slopades och förvandlades till städskrubb för gruppen som städade personvagnarna i Lidköping. Den var säkert en av Sveriges vackraste städskrubbar. Men vagnen skulle faktiskt få större uppgifter än så. År 1965 kom vagnen till Anten Gräfsnäs järnvägs föregångare, Stora Lundby järnvägsmuseum, och blev ett av de första fordonen i den nybildade föreningen. Ljus från gas och värme från ångvärmen gjorde en gång i tiden resan i denna vagn till en trevlig upplevelse i den mörka och kalla vintern. Och nu är vagnen restaurerad och en gasflaska med acetylengas kan återhängas under vagnen. För idag är systemet säkrare än förr. Och flaskan behöver ju bara finnas där när gasbelysningen används. Och en mörk kväll kan de klara lågorna från acetylengas åter skingra mörkret i vagnen och med ångvärmens hetta jaga ut kylan ur denna vagn. Visst är vagnen mycket fint renoverad nu, både på utsidan och på insidan. Och den används i trafiken på Anten Gräfsnäs järnväg, sommar så vinter. Vagnen är både reviderad och målad år 2021, vilket framgår av denna märkning RD och MD. RD reviderad och MD målad. Den är förresten utmärkt uppmärkt nu. Och värd att märkas. Det är ju verkligen denna märkvärdiga vagn. Kan en vagn minnas alla som en gång har rest i denna? Kan det bli något bestående intryck av alla dessa personer? Det är i alla fall härligt att se att hela tågsättet som en gång i tiden flög fram på bevingade hjul mellan Nossebro och Trollhättan fortfarande går att se i drift och åka med. Kom och titta på och res med Gullhörnan och LSSJ 230. Det finns ju bägge två här fint bevarade i Anten. Ibland så känns historiens vingslag alldeles utmärkt. Och det är väl ändå nästan lite märkvärdigt. Och då måste det i så fall vara klart värt att uppmärksamma.